Herregud, man får köpa sitt mat själv och då får man sig sängkläder. Men då han är duktig, han lämnar, vad heter han, lämnar någonting? Han har jobbat här så länge. Skulle få upp öronen på en tanke. Ja, det är ju de som har tre råttor också. De heter ju en Skinner. Pavlov. Och Freud. Råttor? Ja, som de också heter.